Klippen och Tom. Istället. Nej, det är lag och pris. Nej, ljuden är. Ja, det är lag och ljud som vi kan få filma i fred. Hoppas vi sen och höra vad ni säger. Det är inte grannan ska vi få vann. Man vet aldrig vad vi sover. Så har vi delat upp filmen i två, ja. Så är det kanske bättre. För dansen är han lite rolig. Så är det vi. Skåt med dem. Det är förfärligt. Det kan vi inte se fram emot. Vilket jävla liv. Oh, det är allsamma utkommandet. Tänk på den med tvangs utkommandet. Vad sa din och den? Jag lovar er fred, mark och bröd. Oj, lovar jag. Vi fick bara döden som tack. Andra banderoller har mer hotfulla slagord. Ja. Ner med den provisoriska regeringen. Ner med de kapitalistiska ministrarna. Ja, kapitalismen, det kan jag förstå mig. Det förstår jag. Det är bara jävla skam. Lev Trotsky är en briljant... Det är jävla skam hur man än vänder på den. Som har återvänt från exilen. För ingen är tatt till förnuft. Vi är rika, vi är alltid rika när vi... Vi trycker ner i fattiga. Det är inte bara på någon. Ingen kan uppnå någon fred så länge det håller på i sånt. Men 1% av människan ska bestämma. Och äga så mycket. I förhållande till 99%. De inte äger någonting. Det är stor skam. Att de riken inte kan förstå att de kommer till ta för födelsen. Ja, födelsen så blir det revolution. Så jag kan ta på hand på det. Det kommer inte jag till. Det kommer inte jag till starta. Det säger jag folk är rike på vann. Ingen vill finna sig här längre. Det tror vi inte. Så det kan bli likadan. Det måste bli en ändring. Vi kan inte det rike bestämmer hela tiden. De måste dela med sig. Det är en stor skam att hålla på sån. I generationer har de hållit på sån. Tryck ner folket. Med frit alltså. Vad fan är vits med det? Ingen kan bli lycklig så länge någon är olycklig. Alla måste vara lycklig i världen ska det kunna gå. Då kan vi bli lycklig. Vi kan dela på vad vi har. Det är ingenting att slå svant om. Vi ska allesammans leva på vår. Ja, det är kul. Den stund vi har på jorden som kunna leva tillsammans och allesammans. Utan att vara större än annan. Tänker det. Det är vårt egen skyldighet. Det är lika man. Inte för sig att jag står en annan. Vi har samma gener, samma proteinbesatser. Vi är faktiskt i släkt med varandra, hela gängen. Änta ni tror det. Det kan ni bara kolla på djup på internet. Vi ser på sig motsatt. Alla människor har samma DNA, samma gen. Det är otroligt, men sant. Det var när vetenskapen håller det hemligt så vi ska kunna döma oss. Vi har som ni vill med oss. Nu är det slut. Då är jag avslutat det. Det kan du in på Google för att se det kön. Det kan skriva fakta. Denna heter det, får se, så enkelt är det. Det blir till domar och rätten. Vi tror att det är viktigt att veta. Så vi kunde ha någonting som ska döma folk helt enkelt. Absolut döma. Till enda pris, det är viktigt. Men den som dömer kommer att bedöma själv. Döm inte och du ska bedöma till dig i lagen. Så det är inte den som dömer någon. Vi kan komma till världen på det med någon. Det ska Gud göra i så fall. Jag kommer till världen på att leva och älska. Har det gått där fram? Det ska vi se på efter det här gratis. Alltså i nästa år må vi ha slut på krig i hela världen. Vi kan inte hålla på sådana här. Vi kommer ingen vart. Vi kan inte bara slåss i tid om ingenting. Vad fan slåss vi om egentligen? Ingen som vet det. Ja, vem som har rätt och vem som har fel. Slåss om någonting. Det är stor skam på att människor ska uppföra sig som idioter. Tänk på djurna, de har flera. Här sitter folk som slavar och läser på studerande dagen. Så det inte finns så ingen. Den tolkar som de vill, de stora herrarna. Ja, som de vill med allt. Ändrar på dagen efter att. Så det passar. Det är ingen farans nytta. Alltså. Ja, det är ingen nytta. Det gäller hela världen alltså. Alla politikerna är likadant. De tänker på makt och styr sig. Styr varandra. Nej, det är en gockig längre. Och det värsta är att politikerna får stå fram och snacka. De styr ingenting. Det är de som bak män bak som styr. Det är som att vara färdig. Det är de som hotar statsminister och president att göra precis som de får bestämma. De som står bak. Ja, de ska göra det tyst och kommentera vad de får fram här. Jag blir så irriterad på det här. Jag tror att
böcker i det. Det var Nordens hälsa på ett grundlag att det skulle ta tag i det här. Det sa inte det någon direkt, men det förstår jag någon. Så ingen annan sätt att ta tag i någonting. Det kommer göra det utan makt, utan något våld och utan något jävelskap. Kunde, ja, kunde godhet. Vi ska inte ha med sorsingen i krig. Ja, någon. Det är det som är poängen. Vi ska bli vänner av dem. De har aldrig jämt oss i det här jävelskapet. Vi kan inte ha ett sånt samhälle. Sån där härskaren. Fan, det är lite dumt. Vi ska inte ha någon president. Vi ska ha det gått på. Vi ska inte ha någon som styr oss i hjärtat. Det var jävelskap. Ingen måste göra oss. Vi lever där för sig. Tillsammans. Så slipper det jävelskapet. Hoppas jag. Det är 10 gånger bättre att leva tillsammans än att leva mot varandra. Och slåss hela tiden om ingenting. Kan vi leva tillsammans och dela det lilla vi har, så har vi gått. Vi har inte kommit till jorden på att jobba hem. Nej, vi har kommit till jorden bara på att överleva, har vi gått. Det är med att jobba egentligen. Det är jobb nog det. Älskar det nästa som är självhet. Det kan vi inte göra så länge vi ska slåss mot allt sammen. Vi är vänner alltså på överflaten, men när det gäller krig så är vi inte vänner med hon, så är vi alla ovänner på färdig. Då dödar vi på att överleva sön. Det kan bli sån. På färdig makt. Då är det far mot sön och dotter mot mamma mot mor. Till tiden ska komma och stå i Bibeln, och det är jag sikker om. Så gäller det kommer till det. Far och sön och mor och dotter mot varandra ska slås i den sista tiden. Ja, så är vi här till att gå i möten. Så här, ganska bra. Typ fan, se fan. Och nu hoppas folk blir uppväckta av den här filmen. Så kommer du köra på YouTube och Facebook. Hoppa mig. Ja, då fick vi riktning. Jag har inte sett på den här filmen förrän vi får underlåta att se på. Jag har inte brytt mig om att titta på. Jag visste hur jävla det var. Nej, förutom nu. 2 månader efter krigen startade upp så var jag född 1940. Så jag har sett någon krig här, utan att förstå det. Utan att fatta att det var krig. Det fattade inte för att jag var 10 år gammal att det var krig. För ingen som har sagt någon. Sen man såg soldaterna hver dag. De transporterade storkanoner med hästar. Och ja, jag såg aldrig någon som gjorde något riktigt grad. Jag trodde bara det skulle vara sån. Jag kan säga lite till. Ja, på det här, ja, hänsynslös makt. Ja, det är så jävligt. Och det ska vi se fram också. Det vill folk den gången, ha? Så det händer alltså utan hänsyn. Bara gå, ha? Ja, fanns ingen. Så. Godhet är bara jävelskap. Bara jävelskap, tänk på det. Vi har ingen användning för rättvisa. Nej, det förstår jag. Ingen ändring för rättvist, nej. Det vill inte ha. Bara jävelskap. Då ska vi se när vi går igång, Galina. Oj. Bakom kulisserna. Tjeckisterna rekryteras bland bolsjevikiska radikaler och psykopatiska brottslingar. Psykopatiska. Och är här filmade sedan de plundrat en lägenhet. Ja, fy fan. Hoppa mig. På 6 veckor utförs. Man tror inte det är sant där. Man ser väl sant. 50 000 mord. Ingen lag. Ingen rättvisa. Nej, ingen lag innan. Nej, ingen lag. Nej. Vi måste gå längre än att bara avrätta de skyldiga. Ha. Avrättningen av oskyldiga gör ett långt större intryck. Ja, det kan tänka mig. Ja, just det. Då har vi på Tiviken. Avrättade oskyldig. Jag sitter den saken. I denna terrorns värld förför Stalin sin 16-åriga sekreterare. Han har känt henne sedan hon var 4 år. Oj. Hennes föräldrar var entusiastiska bolsjeviker och hade gömt Lenin när polisen jagade honom. Stalin hade redan haft en affär med hennes mor som förespråkade fri kärlek. Han gifter sig med Nadezjda och hon föder honom 2 barn som båda kommer att få unika livsöden. Jaha. Hon visar sig vara en modig kvinna. Ja, det måste vara med. Det var tyrannien. Det var de alldeles samlingen, tyrannien. Det sa du rätt ord. Tyrannien. 1918. De ryska och tyska soldaterna klättrar upp. 1918, ja.
Och sen fick vi med första världskriget. Vi har inte sett så mycket till sådant. Revolutionen. Banderollerna lyder. Proletärer i alla länder. Förenen er. Ja. Lenin och bolsjevikerna har just undertecknat ett fredsfördrag i Brest-Litovsk som är katastrofalt för Ryssland. Oj. Man förlorar ett betydande territorium med stora veteodlingar och stor stålproduktion. Petrograd bedöms ligga för nära den nya gränsen, så bolsjevikerna beslutar sig för att återvända till den gamla huvudstaden Moskva. Jaha. Det här blir en lång film, intressant film där. Två filmer vi är. Lenin poserar framför den berömda tsarkanonen i Kreml. Det här blir intressant att köra på YouTube. Många tsarer begravs. Och Facebook. Men nu är marxisten Lenin tsar. Jag kan inte köra idag, jag väntar några dagar på. Om vi inte kör över SVT, Rifo, eller ja, kunskapskanalen heter det. Vi ska få köra pris först då. Då kan vi köra på för det är fritt fram. För det är fritt fram, hoppas jag. Ska vi se så mycket och krångla om det. Lenin befinner sig i en prekär situation. Det går delen av sådana saker. Den var alldeles han får ta del i. Runt om i Ryssland bildas arméer av vikarister som ofta består av före detta soldater i tsarens armé. Har sett så jävla. De är beredda att med full kraft bekämpa de röda som består av odisciplinerade och ofta dåligt beväpnade arbetare och bönder. Oj. Så Lenin utser Trotskij till krigskommissarie. Trotskij hade sinne för det militära och hade på ett briljant sätt planerat den bolsjevikiska statskuppen i november 1917. Den nya så fan kunde gå på toaletten och så mycket som liksom, bara gjort det rätt på gatan i så fall. Inbördeskrig är på väg att bryta ut. Inbördeskrig, ja. Det kommer att vara i 4 år och kräva 10 miljoner liv. Han är på den 10 miljoner lika. Inbördeskrig, det är lika jävla det alltså. Det kan rätt bli vilket som är vannet med. Den här bolsjeviken är trotsigt mot de vikarister som kommer att avrätta honom. Där. Där står han längst till höger och retar dem in i det sista. Så han vet inte vad han det är på jävligt. Det här är fett nog så jävligt. Ja, så är det. Det är fan inte klokt det. I Ryssland har döden blivit en daglig följeslagare. Det har han som gaskans här nu, för det är han. Vasilij Petrovich Nikolajev inkallades till Röda armén vid 15 års ålder och minns hur det var. Det som utmärkte oss var den röda stjärnan i våra mössor. Han kunde alltså ha det. Våra kamrater låg döda på marken och deras röda stjärnor hade skurits bort. Ja. Där låg också vitgardistiska officerare som vi huggit ihjäl med våra bajonetter. Det såg sig sist i mandags dagen. Det var tången till en så ville jag avrätta av sin egen. Så det var ingen par lång. Lenin och en handfull män hade skapat kaos på en hel kontinent. Ja, fy fan. Så andra mot bolsjevikerna fientligt sinnade regeringar började bilda. Som borde i Ryssland en gång. Till exempel av de revolutionära socialisterna i Samara vid Volga. Besvikna och desperata gör de upp en hemlig plan för att mörda Lenin. Tänk på det, ja. Hon anlitar en kvinna, socialistrevolutionären. Hon kommer bak till ytan sen. Hon skjuter honom i axeln och lungan. Oj, det var som fan. Har vi filmat sånt då? Fanny Kattan säger senare. Jag sköt Lenin för att jag anser att han förrått socialismen. Han sköter att existens ger socialismen. Planlagt i något så fan. Klart att filma sånt, det är betonligt. Men vägrar låta sig läggas in på sjukhus där han inte tror sig vara säker. Han körs till Kreml, men läkarna kan inte operera honom. Lenin överlever med 2 kulor i kroppen. Oj. Fanny Kaplan torteras och avrättas. Ja, det kan. 3 dagar senare. Mm. Som vedergällning avrättar Tjekan 1300 olyckliga själar som förklarats vara bourgeoisins gisslan. Jaha. Genom den bolsjevikiska regeringens dekret den 30 augusti 1918 blir den röda terrorn officiell politik. Där fastslås. Klassfienderna måste isoleras i koncentrationsläger. Alla som har förbindelse med vitgardisternas organisation hoppas jag får sova i natten. Ska avrättas. På sätt och vis tål inte se sån timme och där måste jag bara tåla. Det är så pass länge sedan att det död och förödelse. Behåll.
Du måste inte glömma sånting. Du måste glömma bort det. Sån var det en gång i tiden. Sån kom det lätt förbi. Bara 10 gånger värre, 1000 gånger värre. Det kan vara atombomber. Utrustning totalt. Då kommer flygplan. Ja, klart det inte. Nu är det andra en krig. Nej, då kommer jag. Hallå. Den tyska arméns stridsvagnar står 7 mil från Kreml. Ja. Ska vi se, får vi se alltså. Nu kör sig fast Tyskland. Hitler säger, Ryssland är besegrad. Då ska vi se om det tjänar kring någon. I Moskva slutar Stalin godkänna.